Arbetsgruppen för integration har fått i uppdrag att jobba med att förbättra integrationen på landsbygden. Vi jobbar med helheten. Det ska finnas både möjligheter till inkludering när det gäller sociala livet, när det gäller jobb, praktikplatser, företagande och när det gäller boende. Och därför behöver alla olika organisationer och verksamheter som finns på landsbygden samverka. Vi har många aktiviteter planerade för det kommande året. Vi jobbar bland annat med en enkät där vi vill ha in så många goda exempel som möjligt på olika projekt som redan idag bedrivs. De projekten kan sedan användas som goda exempel för andra orter runt om i landet för att förbättra integrationen. Vårt mål är att vi ska få fler personer som etablerar sig på den svenska landsbygden så att vi får del av utrikesföddas intressen, kunskaper och erfarenheter som de har med sig från andra länder. Och kanske kan vi få lika många utrikesfödda som driver företag på landsbygden som i staden.